Hej, jag heter Rebecka. Och jag heter Joel. Och nu ska vi kolla in Kristinegymnasiet. Ja, vi tar en titt. Kristinegymnasiet är Faluns äldsta skola. Själva byggnaden är från 1865. Men det har förstås hänt en del sedan dess. Till exempel så har man ett alldeles nytt fräscht bibliotek i två våningar. Här finns både högskoleförberedande och yrkesförberedande program. Och vill du gå en idrottslinje så finns det också. Skolan ligger mitt i stan och på våren gillar många att hänga ute i den fina parken framför skolan. Alla elever på Kristine får en egen bärbar dator. På den kan man kolla provresultat och uppgifter och även ha en dialog med sina lärare. Jag tycker Kristine gymnasiet har en himla fin anda både mellan elever och personal. Att det är en bra gemenskap här. Jag tycker det är en jättetrevlig skola och alla hälsar på varann och är vänliga och vi har bra lärare och bra lektioner här. Trevlig gemenskap. Jag valde att gå här för att jag var här på öppet hus och jag kände att skolan säkert skulle passa mig för att det var så pass trevlig stämning och jag kände mig bekväm. Jag ville ha en bred utbildning och då tyckte jag samprogrammet var en bra linje. Och ville gå på en kommunal skola och Kristine gymnasiet verkar som en väldigt fin skola. Alltså det finns någonting som heter Mattecentrum. Och där kan man få hjälp utanför skoltid. Det är ju jättebra om man känner att man inte fixar matten. Att det alltid finns hjälp att få. Och Mumin, det har vi än. Nu har vi ett gammalt låst bibliotek, så finns det en mumie. Ja, det är som de säger här på skolan. Det är en liten annorlunda atmosfär. Och ska jag vara helt ärlig nu så känns det inte som att vi är riktigt ensamma.